The blue man is sitting next to me. Ah, you heard it, eh? You don't want to know. Look, I was really high the last time I was here. Just drop it. It'll come back to me. Oh, yeah. Why don't you just look up friendly fire on your phone? It has GPS, right? Check your map. Survivor. I texted him, he's bringing the crew. Simply an arty. You can't be serious. Getting shot comes to mind. Oh, you're wrong, Mooch. Also, a shitty idea. Not cool. Nej, jag skulle nog inte valt som zombie-röst, alltså. Fy fan. Yeah, det förstör ju typ hela spelet. Ja. Är det högt? Nej. Det är en bit. Det är det. Nej. Jag ska flyga till flygplatsen. Shit, jag fastnar i... Får man köra de stora flygplanen, tror du? Ja, det tror jag. Det här planen vill jag ha. Nej, det här verkar inte gå att flyga. Ska vi ta de här jävlarna? De försöker ju deala här. Vad ska de deala? Åh, vad fan händer här? Dealar. Är det bomber? Vad fan är det? Jag vet inte. Hur fan var det man kastar grejer? Q. Oh, jävlar vilken smäll. I can take another one. Du måste dra härifrån. Jag har ett plan. Jag har en plan. Här är ett plan. Japp. Ja, men låt mig hocka med då. Ja, fan, jag skiter väl i dig. Nej. Ja, men hur fan fly alltså? Dog du också? Ja! Vad fan hoppar du in i den för? Hur fan håller man sig på bakhjulet så länge som möjligt är frågan. Inte en jävla aning. Nu ska vi ner här, va? Japp. Men... Ja, men helvete. Hon var fan gravid när jag körde dörrarna. Vad sa du? Det är ett missbildat barn. Åh, oh shit, de är redan här, polisen alltså. Ja, oh, jag hoppar ur tanken. Du lär skynda. Jag kommer ut. Jävlar! Du körde över mig, ditt jävla rött. Asså! Vad gör du? Vet inte. Du är så jävla dum i huvudet. Fy fan! Vad fan tänker du med då? Nej, jag ska köra ut tanken! Och så står du precis framför garageporten! Det gjorde jag inte, jag stod utanför! Jävla tjockskalle! Du står precis
precis utanför garageporten. Så såg jag att det låg under tanken. Och ni två fick ner mindre och mindre. Vad fan ska du? Jag ska till kribbet igen för fan. Fy fan, ett en tobak och klassisk musik blir det bättre. Ska du ha den här bilen? Nej. En sopbil! Men skit i det! Okej. Vad gör du? Fram med tanken nu så kör du ut den fort, tack. Vad gör du? Lägg undan dildon och ut med tanken. Lägg undan dildon. Ja! Kom ut nu! Kör inte över mig! Kolla nu! Kolla nu! Kolla nu! Kolla nu! Stå still med siktet! Ja! Kolla! Ja, du springer på snoken! Snoken! Nu kör vi! Hur fan ska jag kunna... Mot Jonskogen! Granjävel! Jävlar! Ska du ge dig någon gång? Ja, men... Fan, är helikopeten där uppe är den. Ofta man inte kan köra ner en jävla... Jag behöver hjälp alltså. Här är en tank bakom grejer. Ja, det går kanske. Jävlar vad platt bilen blev. Ja, kör nu då. Amen. What you have against the smooth ride? Was that deliberate? Är ni här eller? Ja, visst. Just like old times. There's plenty more fight for me. You're trying to get me killed, aren't you? Hur fan vet vi vad vi gör för HP på tanken? Den ryker lite, ser du väl? Gör den det? Ja. Du vet att vi ska gå ur den då? Nu börjar den skjuta, det är snart dags. Helikopter fungerar. Ta tanken och ta helikoptern. Ja, som sagt, man hör ju inte. Hur i helvete gick det där till? Men ska vi köra på mission eller? My new ride. You won't get away with this. Du. Jag hinner inte. Jag ska gå och styla den här, sen är det go. Ja men... Skit i den. Vi kör på mission istället. Tobak. Ja. Skjut fan inte på den! Hur fan kan du träffa? Ja, men vad i helvete? Ah,
Ja. Nej, men vi kör mot trafiken här. I limousin. Om det är okej. Okay. Let's go, people! Vad fan var det? Det var riktigt sjukt. Du knuffade ut han på den sidan. Det fanns inte ens något plats för han. Så han bara satt fast mellan två bilar. Jaha. Jag vet det perfekta fordonet vi måste ha på våran gig. Alltså. Alltså du kör ju som en jävla kuk. Qué fue eso? Bra parkering. Nice. Vänta här. Kolla fälgarna på det. Jävla pimpfäljar! Det är bra alltså. Ja, men skit i detta nu. Nu ska vi på mission här. Jag har fan inte trimmat den. Men skit i det! Jag har ingen nos. Insurance fraud. Ja, det kör vi på. Du kan inte trycka sådär. Så kör du på han! En jävla... Golfbilsskit! Ah! Jävlar vad... Han sköt en kanin mitt på gatan! Du får starta en missionet! Ja! Okej! Okay. If you're gonna be taking on the Luchadors, you need to be ready. I'm always ready for a fight. Vi kör om bilar med det där. I think I can handle myself. Kolla vad den heter! Läs längst fram på den. Den Wasabi! Vart fan ska vi? Aha, dit bort. Nej men varför skjuter du? Ja! Det här var ju inte så jävla smart. Åh, så du vad cool bilen var! Ja! Den svarta där? Ja! Det är käll, skit i den. Vi får jaga den polis på en golfvagn. Fail granat! Jag kan ta han, om du kör frånna lite så kan jag ta han. Sula bara längre fram. Nej men alltså... Så där gör jag bara. Det handlar om timing! Kolla denna timing, kolla detta tåg, den! Har vi något problem? Jag kan handla det! Nu är vi nästan framme, eller? Det tog inte så lång tid. Sticker du kvar, eller? Här, vet du. Throw yourself into cars, objects, buildings to earn more in insurance settlements. Aha, vi ska... Vi ska alltså krascha saker. Ja, krascha oss själva tror jag. That really wasn't necessary. Okej. Okay. Ah! Det där! Det är så! Vad fan? Akta dig, jag kör på dig! Kom hit då! Fick du då? Ja, jag fick 5000 spänn. Jag måste ha en snabbare bil. Det här kallar jag insurance fraud.
Jag tror inte riktigt det här som menas med Insurance Fraud, men... Vi kommer aldrig hinna. Da! Det är inte så dumt, eller? Vi fick typ 60 000 på första kraschen. Jaha, vi failade till och med. Ja. Motorcykel är för fan det bästa du kan köra. Ja! Låt mig hoppa upp då. Så här gör man. Nu! Jag fick 1000 spänn. Åh! Jävlar, jag fick 10k! Spring på in framför en bil. Skada mig! Stå mitt i korsningen nu. Ja. Jag står rakt framför dig. Jag blev påkörd. Ja, jag failade. Stå bara här mitt i vägen och så låt dem köra på. Men hinner vi verkligen det? Ja, om båda gör. Kan inte vi slå varann? Vad var det? Här, låt mig ge ett slag med dildo. Ja, nita mig bara. Nita mig. Jag kan inte. Aha. Man ramlar när man trycker på slå-knappen. Åh, nu! Ah! Jävlar! Den tog! Ska vi skita i bilen då och bara liksom köra? Ja, spring bara ut mitt i vägen. I need money! Där var det klart! Nästan! 70k! Kör på mig! En lastbil! Ja, han knäckte mig på mitten. Vi är redan klara. Ja. Så ser du på kryckor. Glömde! Nej! Please, Mr. Dildo. Leave me alone. Jävlar vad pungsäcken gunga. Asså. Nej! Ja, det var kanten. Nej. Asså! Nej! Fan, kolla lodarna! Åh, vad i helvete? Ser du dem? Ja. Wakey, wakey! Wakey! Kolla på det här då. Spikpistol. Asså, jag hatar att du kommer springa med dildon. Ja, förlåt. Det ser så jävla läskigt ut. Du gillar det. Kom hit, killa. Hjälp mig! I love deliver. Va? Jag dog! Vad hände? Du dog. Asså. Skönt jävla vapen alltså. I'm on a roll. Ja, tack för den. Tack då! Ja, men tack för den! Jag har snipprare på mig, hjälp mig! Jag dör nu! Ah!
helvete. Var du beredd på den där? Alltså, fy fan, du sabbar mer än dem alltså. Ja just det, du skulle med. Ja tack. Ja men, för i helvete. Vadå? Vad? Nu kör vi. Du och jag. Sticker vi till triangeln då? Står ett helt gäng på andra sidan gatan bakom våran Friendly Fire-butik. En, två, tre, fyra, fem. Det är sex pers. Kommer du? Ja, jag är på G. Vart var de? De står på andra gatan, säger de, vid den gula bilen. Vänta, låt mig testa en grej. Och i helvete. I can take another one. Nej, nu drar du ju på dig massa skit. De har snipers. Hoppa på min motorcykel. Nu! Hoppa! Ja, go. Det är lugnt, vi kommer undan. Good one. I en del. Ja, men... Det är Kjell, jag har kontroll! Hoppa på! Ingen tid att förlora. Ja, men stanna då. Go, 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 go. Fuckers. Nu för fan om jag gör det. Vad gör du? Kör som en gud. Då får vi bli jagade. Det är lugnt. Nej, inte. Inte första dagen. Nu kommer Hoffa! Jävlar vad du flög förbi! At least you're not carrying a grenade launcher. I helvete. It's like I'm back on the road. Of course I would!
gör du för någonting? Äger folk. Är helikopter kvar? Nej, jag sköt sönder den. Tror jag kan styra den med min pickadoll? Här kommer en SWAT-bil! Jag vill fan ha en SWAT-bil! Ta den då! Ska jag snor den åt dig kanske? Ja, de verkar ju skita i mig. Kom igen då! Mm. Jag kommer, men du springer ju sig på mig. Okay. Go, go! Ge fan! Håll din dildo borta från mig! Nasty ass skitkuk! Ah, nu kommer jag! Nej! Ah! Det... Vad ska du göra med det? Var ska du... Nej! I köket! Inga dildon i köket! Ah, nej! Jag älskar min dildo! Bitch! Make me some breakfast! Finns inga mer bitches här inne? Det står en här bakom soffan. Vi har en i köket med. Här har vi en. Fucking ninja. Så ställer hon sig upp igen.